Tjo tjo YouTube! Idag ska jag gibble till Rivals på Gubernians kanal. Ja, ni är här. Jag... Ja, jag har tagit över istället för Jesper som ni hör Black så säga. Sen, mitt namn är... David, vad heter jag? Men åh! Jag vet då. Jag heter Sven säger vi, det blir bra. Och jag ska gibble lite Rivals som sagt. Här är mitt lag. Väldigt bra. Packa Bruno Fernandes in form. Om vi går in hit så kan vi kolla på transferlistan. Sigge, jag vet att du... Kommer den såklart. Här är han. Kolla det här. Fick han, eller lyckades sälja honom för 470k. Så då liksom... jag hade ett sjuklag innan. Packa Rashford lite sånt. Förut. Eller förut. Typ i början av spelet. Och så... Ja, så det är bra lag. Inte full kemi dock. Men det när han här får... Eller när de här två får... loyalty så blir det fullt. Och så, ja. Det var introduktionen. Nu kör vi, let's go. Nej, inte squad battles. Rivals. Oh my god. Hallå, är man tillåten att snappa medan man spelar in? Nej. Nej, okej. Okay. Hur länge kan man, spela in? 15 minuter? Jag tror jag inte i alla fall. Nej. Kan man spela in hur länge som helst? På dina inställningar. Du har väl ändrat det, hoppas jag. Nej, jag tror inte det. Men 15 minuter får duga. Det får duga för min första video. Är du på att ladda? Oh, jag möter en bitch med fucking Mbappé, Mollet, Koscielny, eller vad fan han heter. Färlan, Mendy, Koundé. Ja, men alltså det liksom... Om man skulle tänka bort Mbappé så är mitt lag bättre. Annars så... Ja, det här som kommer få kack i röna mig. Nu kör vi. Men vårda! Ska jag vårda språket? Ja. Tror du jag kommer kunna göra det? Kör på! Ja. Ni kommer, eller om ni blir vitalda någon gång, då kan jag kanske... Oj, oj, oj! Ja, ah, men fittan, kör offside trap. Oh, han är självmålare! Go, go, go! Så, jag knugen är du! Älskar dig! Jag ska fortfarande fira på dig! Lämna, annars är du bög. Så ja! Enkel vinst! Så ja, det är så man spelar fotboll. Han var så jävla rädd för mitt lag. Kolla, jag hade 100% bollen av. Han var så jävla rädd för mitt lag. Och så såg han bara, Hasse slaktade, han kommer slakta mig. Så han gjorde självmål och bara lämnade. Han bara gav upp vinsten. Han bara förstod att det var inget fysiskt sätt för honom att vinna. Så där fick vi en K till. Här ser ni... Vad sa du? Är videon klar? Nej, det är fan inte klar. Ska få en till vinst. Så ni ser, jag är snart rank 3 liksom. Det är riktigt bra. Oh, vi fick en daily objektiv. Nej, det var ingenting. Ja, vi hoppar väl in till då. Vi får se om vi får en till rage quit. Om ni som kollar på videon liksom har några tips på hur jag kan göra mitt lag så att lite, jag får lite bättre kemi som inte är Kanté, för jag inte har Kanté. Då kan ni gärna droppa en kommentar du får liksom. Kanté imorgon då? Ja, förutom om jag packar in form Kanté. Då kan jag ha typ 380k eller nu vad tusen den kostar på en liten... nej, där borde jag nog inte säga. På en liten kort snubbe. Som ändå som jag ändå kan använda en alla för som är minst lika bra. Ja, nu frös min spel här. Nej, det gjorde inte alls. Men kan bitchen bli klar någon gång eller? Nej, nu tar vi lite snap paus medan jag ändå på att vänta. Elias är ganska fire på att spela med just. Yeah, baby. Ja, ah, han kan gå dö. Det är svårt om du kollar på det, fuck! Han var för lite för dålig. Nej, det buggar, vi får gå in i en match. Är det så räcker det för idag, Elias? Nej, en din match! Nej, jag har kommit in. Jag vill kolla hur många svärdor jag kan klämma in i en video. Okej, okay, så, andra matchen. Hype. Nu möter vi, okej, vi möter Taliska, Fred, Allan. Tomori, okej, det är ett Premier League-lag förutom Taliska och Alex Teixeira. För de två är riktigt uppe. Han fick ju en sån här hero-card.
Texera? Ja. Ja. Nej. Är det bra? Jag måste kolla på footbin här. Take. 82. Åh, finisher på honom så kan han jappa folk på riktigt. Nej men till Norge har han här ska bli mördad. Den där horungen Jesper kan gärna ta ner den om det, är okej. Nej men alltså det är liksom det är som ett minne. Och det är väl alltid roligt att kolla tillbaks på dem om några år igen. Och bakom ihåg att jag var sån där konstig liten jävla, men det var jag var då. Nu är jag bara konstig och inte liten istället. Andersson Taliska. Men alltså ditt fett och spring och ta bollen då! Så är det stegen! Så är jag straff! Jimenez är bra ibland men inte när det kommer till... Ta ett judokort där jag pressar till Kim Bembe. Inte när det kommer till att jag ser att han inte är bra, då är han inte bra. Nu då! Så är Llorente! Han som aldrig missar en straff kommer upp och sätter straffen nu. Oj! Rashford! Och så mitten. Och så Griezmann igen. Oj vilket spel! Och så... Oh! Drag to heal! Och så... Werner! Och så blir Werner neddragen av en svart man, hallå? Fan, drag to heal! Drag to heal, där. Nej, Taliska! Aj, aj, jag flyttar målvakten ju! Alltså, det där är in... Nu börjar racen redan komma. Nej, Malte, du ska hålla käften! Vill du vara med i videon eller inte? Exakt. Liksom, jag flyttar. Tyst. Håll truten Malte. Liksom jag flyttar till med målvakten återhållet. Men det ser för kort. Nu då. Ja men nej, Allan. Skit ner dig. Allan. Kolla. Jag läser honom. Kolla, nu kommer jag springa och så kommer jag stanna nu. Nej, han fick en jävla inlägg. Åh, oh, Bicicleta! Det är fan värt ett mål nu. Kör vi. Och så Werner, kör! Åh, oh, triple! Oh. Och så Griezmann. Nej, men han slänger sig på backen istället för att försöka ta bollen. Ska jag försöka? Nej, nu måste jag fixa. Så är man Bicicleta. Och så Werner! Werner, din snygging! Jag älskar dig! Du har värt alla... Jag menar hur mycket du kostar, typ 140 kronor, vad fan du kostar, varenda liten krona. Förutom att du har frisat skill moves, så du får fan ta och stå på bakgården och träna lite skills. I alla fall La Croqueta, den behöver jag. Jag tror fan jag har 5,5 ändå. Nej men alltså jag skulle väl gissa 2 eller 3. Bör också stå där bak och träna. Ja, bror. Grindar varenda dag. Nej, men alltså... Jag fick Harry Maguire! Man kan väl ändå alltid försöka. Han är 85 i fysik. Aj! Så är Ter Stegen! Jag vet inte varför, men Ter Stegen slänger sig på backen och sparkar iväg bollen hela tiden. Jag måste alltid påminna mig om att jag spelar in en video, annars kommer jag säga något olämpligt och så kommer jag ångra det. Nej, nu ringer Danne här. Nej, Danne! Danne får fan vara med i videon. Hallå, Danne! Hallå? Vi skulle spela en video, vad hände? Werner, sa jag! Va? Spela i en video. Ja, för hallå, jag håller på att spela in en video nu, så du får göra en partit. Och ditt... Ja, okej. Hälla på. Han klickar mig. Ja, i alla fall, Werner gjorde 2-1. Som sagt, han sackade den där får du slänga för. Nu ska han... Aldrig! Så ja, Kondé med sin snygga frust i bortbollen. Sverige törska. Mot Frankrike? Nej. Italien. Kör mot Italien då? Ursätt. Ja. Till Rashford? Nej, där är det till alla. Oh, nu är Rashford! Och så Werner! Åh, oh, vilken boll av Rashford! Amod, och så stannar vi in, vi stannar in. Passa Griezmann, lite dribbles. Finess! Ja, ah, det blev blockat. Oj, vem är det här? Lucas Moura, varför har han... Varför ser han så, ut... Varför ser han ut som typ Marcolio? Vad är det här? Det är en bugg.
David! Nu då, vad med Saka? Chilla. Banger, banger. Och så Rashford! Spring Werner, din tyska! David spelar in en video. Jag tänkte säga en till olämplig sak, men vi spelar in en video så jag får ta tolv minut. Sorry! David Jerry, var inte så dum. Så jag kunde jag. David är kupp på Fortnite, men vi måste ju spela. Nej, men vad var det där? Elias får spela klart innan vi fula fina video. Han kör sin andra match för videon. Marcus Rashford. Hur gick det hans första match? Jag vann den. Snubben gjorde självmål för att han var så rädd för mitt lag. David, är det någon nice SPC? Oh. Ej! Banger! Rashford, är det innan? Nej. Du kan inte, jag fick en informator. Lämna snälla, Norge, lämna. Inga gillar norrmän förutom Stavis, det är min broder. Men snälla lämna. Ja, jag ska bara pausa. Vilken kom? Jag ska sweata in typ Mbappé här säkert. Nu kör vi. Vem är supersabbarin? Jag kan ju inte ladda ner Share Factory. Han, hallå, vad fan gör han? Han byter in Dybala istället för Talisca, en dum huvud. Lozano, han det är säkert info med sen. Jag också där. Nej, men snurrfint Werner, vad var det där? Okej, Kunde den här har du. Jag vet att han kommer försöka passa in den. Nej, mannen. Jag får försöka, så det är svårt att hålla sig med. Nej, men kom igen! Vad sa du, David? Herregud. Fucking Lozano. Alltså, han ska glömma den hemma. Fast nej, vi har långt. Gå och snacka med Lozano. Men jävlar, man ska fira då! Tack. Ja, han supersubben in från Lozano med 97 pace. Vi kan spela in på mobilen. Herregud. Ja, men det här blir nog sista matchen för videon. För att det är min första video liksom, man måste börja lite mjukt och lugnt. Johan, ta med en bildkamera och... Om jag förlorar den här så... Ingla. Nej, den har du såat till den. Och så nicken till Rashford. Rashford till Griezmann. Griezmann till Fatih. Jag är på FIFA nu. Fatih till, jag vet inte vem. Jag har spelat det på ett år, så att... Allan igen, inte. Allan till Griezmann. Griezmann mot Dribbles. Rotary Fine, Zakaria och Rose. Och så Griezmann. Och så fintan. Nej, men jag gjorde ju Berbat och Spin. Oj, klacken. Jävlar, vad dålig jag är. Nej, men kom igen, vad är det där? Vad käkar ni förut då, grabbar? Pasta. Vad var det? Jag käkar ugnspannkaka. Och själv käkar man ju någon riktigt jävla saftig börjare. Men det var till äpplen i den, det var sån där recept från Ica, fett gott. Kiskfinal är det som har kommit ut, Johan. Det här ska jag göra. Man får ju packa med blandade sällsynt på spelet. Alltså hur har alla får så skillmoves men inte Werner? Du har ju så lite spelare, Johan. Varför blir jag så nedpressad för? Vad händer? Nästan med sög i början. Lozano. Läs om en jävla bok. Vilket jävla pass, Tavan. Oj, Elias klingar sig. Let's go, Tavan. Fuck. Nu då. Och så... Nej, men jag la... Jag ser det där. Nej, walla. Oj. Varför? Byt en liten gris, man inte värde. Walla, gris. Elias är riktigt fantastisk. Jag är en naturlig YouTuber. Särskilt FIFA-YouTuber. Okej, det där är ingenting. Så jag kunde det. Jag ska bli nya Bateson, Elias. Alltså, helst inte vara fet, men... Nej, men alltså... Lika bra lag som han. Kallar han fia! Har du sett han? Han ser ut som ett jävla plom. Men du kan ju samma fysik som han i alla fall. Raka av håret. Ja. Skippa nu. Ja. Lämna. Så jävla läst. Vad leker han? Let's go. En vinst nu har jag. Det är det här. Om man vinner 6